Det är sommar i Sverige. 20 barn deltar i ett rollspel. Karl är spelledare. Han har dagens uppdrag till äventyrarna. Rollspelet kan börja. Barda är ett magiskt land som man bara kan nå med sin fantasi. Drottning Bellavin styr Barda. Och allt sedan hon besegrade den onda häxan Yki har det varit fred. Det dröjde inte länge förrän en av runtjuvarna var tillbaka. Lugn och frid råder. Yki! Forna tiders hjältedåd har blivit till berättelser och sägner. Tomheten. Men vi vill höra mer! Nej, nu får vi. Men en dag händer något. Ett mystiskt ljussken lyser upp himlen. Och det dröjer inte länge förrän maskerade främlingar börjar röra sig i skogarna. Två äventyrare gav sig av för att ta reda på vad som hänt. Hallå? På en äng hittar de en medvetslös flicka. När de undersöker henne dyker plötsligt Sirion upp. Hon hade en pergamentsrulle på sig. Den har ni tagit, ge mig den. Jag har inget. Ge mig pergamentet! Jag har inget. Inte jag heller. Men det är något som inte stämmer. I sin magiska kristall kan Karl se att flickan skickats med ett meddelande till honom. Här. Ta det här pergamentet. Du ska hitta en man som kallas Kristallmästaren. Skynda dig nu innan soldaterna kommer. Josefin är 10 år och kommer från Mariefred. Hon är riktigt bra på att hålla balansen. Och nästan lika bra på att stöka ner sitt rum. Vad vill du ska hända på ditt äventyr i Barda? Ja, gärna att jag får det slåss mot några orcher. Att vi får gå mycket. För det gillar jag. Och att vi kanske ska möta någon alv eller något sånt. Det är det jag vill som ska hända. Vad händer om du blir för nervös för att utföra uppdraget som ni har fått? Alltså då ska jag bara tänka att det ska vara roligt och att jag ska göra mitt bästa på äventyret. Även om jag är jättenervös. Jonna är 11 år och kommer från Holsbybrunn. Hon hatar att må illa så att hon kräks. Men älskar att sjunga karaoke. Hur tror du det är att få komma till landet Barda? Det är nog lite annorlunda än det här. Och det är nog folken är nog lite annorlunda också. Som lever där. Vad händer om du och din kompis blir för rädda nu då för att kunna klara av uppdraget? Man får skita i det och göra det ändå. Annars kan man inte befria Barda. Jonna ska nu träffa sin medspelare för första gången. Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Jonna. Jag heter Josefin. Hur gammal är du? Jag är 9 och ska fylla 10. Ja, jag är 10 och ska fylla 11. Okej. Okay. Mm. Vad gör du på fritiden? Jag går på gympa och på fotboll. Och vad gör du? Jag är hemma, Hanna, och spelar data eller så är jag med kompisar. Mm. Jag tror att vi kommer klara det här. Ja. Har du sett den? Och dalen? Mm. Ska vi gå? Mm. Hanna. Josefin och Jonna ska nu ge sig in i Barda. Frågan är om de har vad som krävs för att lyckas med dagens uppdrag. Josefin är nu trollkvinnan Tekla teckentydare. Hon är expert på att avkoda hemliga språk och skiffer
Hamnar hon i strid använder hon magi. Jonna är nu skogsalven Eleanor Avelin. Hon är känd för sin skarpa syn. Som alla alver är hon en skicklig bågskytt. Åt vilket håll ska vi gå, tror du? Jag tror vi ska ditåt. Ja, kom då. Jag tror du kommer vara vid lägret. Jag vet inte. Tror du att han är där? Ja. Oh, vad är det där? Ett tält. Rätt tält. Det är kvar. Ja, det är kvar. Tekla och Eleanor. Har resan gått bra? Ja. Kom, så sätter vi oss. Tekla? Ja? Är det sant som jag har hört att du har översättningar nedskrivna och nästan alla skrift- och kodspråk som man känner till? Ja. I boken där? Ja. Det är bra. Eleanor? Jag har hört att du ser lika bra som örnen. Stämmer det? Det är sant. Det är jättebra. Jag hoppas att jag kommer få nytta av era kunskaper. Som ni vet så har vi hittat en medvetslös flicka. Ja. Och ingen kan väcka henne. Till och med drottning Bellawin har försökt men misslyckats. Alla tecken tyder på att det är någon form av mörk magi som håller henne i djup sömn. Flickan hade med sig ett pergament, en pergamentsrulle. En budkavle. Och den borde finnas någonstans i det området där vi hittade flickan. Alldeles i närheten så bor en trollkar. Han heter Ylligodd. Ylligodd är en mäktig trollkar som alltid stått på det godas sida. Men han är en enstöring som helst vill bli lämnad i fred. Han kan verka snäll och ofarlig, men han besitter mäktig magi. Hans läger ligger i de otillgängliga utmarkerna. Inget händer där utan att Ylligodd har vetskap om det. Äventyrarna innan er träffade på Sirion. Men han uppträdde väldigt konstigt och försvann utan något spår. Jag hoppas att Ylligodd vet någonting om Sirion. Mm. Eller om pergamentsrullen. Så vi ska bege oss till Ylligodd och hoppas att han kan hjälpa till. Mm. Men innan vi ger oss av så kanske vi borde se över våra vapen. Mm. Eleanor, hur är det med ditt svärd? Knivskarpt. Som vanligt när det gäller era alver. Ja. Bra. Du har också ett svärdtecklare. Mm. Jättebra. Har du någon magi som du kan använda om det skulle behövas? Ja, jag har en formel här. Mm. Som förblindar den en kort stund. Det låter som det verkligen kan komma till nytta. Ja. Vi har ingen tid att förlora. Kom, den här vägen. Jag ska spela trollkvinnan Tekla teckentydare. Och mina förmågor är att jag kan avkoda hemliga språk och siffror. Jag ska spela skogsalven Eleanor Avelin. Och jag är känd för min skarpa syn och min skickliga bokskytte. Hur lyder ett uppdrag? Vi skulle hitta trollkaren Ylligodd och se om han hade någon aning om vad pergamentsrullen var som den medvetslösa flickan hade. Hur kändes det när du fick det uppdraget? Det kändes roligt. Men ändå lite läskigt ifall vi skulle träffa på några orcher och sånt. Då kanske man blir lite rädd, men ändå roligt. Att det gömmer sig något? Jag vet inte. Det kan det göra.
alldeles för stor risk att hamna i ett bakhåll i de här skogarna. Mm. Jag tror att vi måste dela på oss. Okay. Tekla, kan du bege dig till Yllegårds läger? Ja. Det är rakt västerut. Okay. Om du går åt det hållet så kommer du hitta honom. Mm. Fråga honom om Sirion och om pergamentsrullen. Okej. Okay. Bra. Eleanor, flodens ängar ligger österut. Och det var ju där vi hittade flickan. Mm. Är det så att pergamentsrullen finns där så tror jag du är den enda som kan hitta den. Mm. Själv kommer jag söka igenom skogen efter de maskerade främlingarna. Vad som än händer så träffas vi innan solnedgången i Yllegårds läger. Mm. Förstår ni vad jag har sagt? Ja. Bra. Vågar ni göra det här? Mm. Ja. Lycka till. Vad tänkte du när Karl bad er dela på er i skogen? Jag tänkte att det kan vara lite läskigt ifall några hoppar på en bakifrån. Men ändå lite bra. Alltså man kan ju samarbeta samtidigt. Bara att en letar upp ur pergamentrullen och en går till Yllegårds läger. Vad tänkte du när du kom fram till flodens ängar? Lite läskigt, men det var ju rätt högt gräs. Så det kändes som att det kanske var någon som låg där i gräset. Hur visste du om du kunde lita på Yllegård? Jag vet inte. Jag bara kände att han är nog snäll ifall man är snäll mot honom. Så jag tänkte det. Så jag trodde... Jag kände att man kunde lita på honom. Vem är du? Tekla teckentydare. Och jag är Yllegård. Varför snokar du runt i mitt läger, Tekla teckentydare? Jag tänkte fråga om en sak. Inte många som hittar till Yllegårds läger. Vem är det som har visat dig hit? Karl. Sa du Karl? Mm. Är det Karl som har skickat dig? Ja. Ja, men varför sa du inte det med en gång? Karls vänner, det är mina vänner. Okej. Vad kan jag göra för dig? Jag undrar om en pergamentsrulle som en medellös flicka hade med sig. Det har sprungit så mycket folk i skogen här så... Men någon flicka har jag inte sett. En pergamentsrulle, sa ja. Du.
massa tecken. Vad är det för en pergamentrulle? Jag vet inte, men en flicka hade med sig den. Vänta. Det var en främling här för några dagar sedan. Och han frågade också efter en pergamentrulle. Men jag sa som det var att jag inget visste. Nej, för det var en medelöst flicka som vi har hittat. Ja, hon hade en pergamentrulle med sig. När jag tänker på saken så den här främlingen som var här, det var något speciellt med honom. Han hade ett R på vänstra handen. Jag tittade en liten stund. Men ja, det var ju massa tecken så man kunde inte riktigt förstå. Och då tänkte jag att Tekla har ju den här boken med alla tecken i, så hon kanske kan läsa det då. Sen tänkte jag fråga om Sirion. Han har varit konstig på sista tiden. Sirion? Ja. Ja, visserligen har det sprungit runt mycket folk, men Sirion har jag inte sett. Det var länge sedan. Jag har den! Hon sa, jag har den, jag har den. Och då förstod jag att hon hade pergamentrullen och då var jag jätteglad. Och Ylgol också. Vad är det där då? Ett pergament. Ser du Tekla? Hon har hittat pergamentsrullen. Det var minsann inte dåligt gjort. Får vi se på den då? Får vi se. Ah, där. Kom, vi måste ju titta vad det står, inte sant? Så. Nu ska vi se. Det här var ju fullkomligt obegripligt. Nu borde vi ha någon som är duktig på tolka. Hon har en bok med alla tecken. Ja. Skulle du kunna översätta det här, menar jag? Ja. Här finns det papper ni kan skriva ner översättningen. Där. Och penna har vi där. Och jag ska inte störa er, för jag har så mycket att sköta med. Okej. Med dekorterna. Nu ska vi se här. Ja, jag hade ju en bok i väskan. Och då tog jag upp den. Och då så skrev hon och jag läste. Och då kom vi på bara och jag bläddrade och... Och då skrev vi och då kommer vi på hur det var. Om. Om budet. Budet är. I. Rättan. Ett rop. Titta! Hörde ni det? Hörde ni? Det var något underligt som lät där borta. Jag undersöker. Fortsätt ni. Från. Fjärran. Land. Det var ingenting där bort. Där borta. Nå, hur går det med översättningen? Det går bra. Är ni färdiga? Nej, ett ord kvar. Ett ord kvar. Ja. Slår. Slår. Nu är ni färdiga. Ja, men får jag höra vad står det? Läs upp. Om budet är i rättan hand, hör ett rop från fjärran land. Ditt namn det nämns i myter och i sånger. Det sägs att du besegrat ondskan många gånger. Innan de mörkrets förste styr folket undan, terror flyr. Vårt hopp nu till kristallmästaren står. Att du, ditt svär för våran frihet slår. Ja. Och resten? Det är slut. Ja, men var står de prinsen någonstans? Den biten om prins? Det står om den. Det måste stå om en prins någonstans. Är det säkert att det inte står om en prins på något ställe? Jag får titta här. Vad tänkte du när Ylgård kom tillbaka och började bete sig annorlunda?
vi hade inte riktigt märkt ändå att det inte var han. För, eller det var precis när han tog pergamentet som vi såg den. Jag var helt... Det här är inte illegalt. Han betedde ju snällt när man betedde sig snällt mot honom. Och vi hade ju gjort det hela tiden. Och sen var det han helt plötsligt elak. Och då såg jag ärret och berättade det för Eleanor. Och då var det helt kaos. Han hade ett ärr på handen. Om du rättat. Men var är prinsen någonstans? Det måste, ni måste ha glömt någon bit. Vad är det för en kodbok det här? Det står bara så där. Är detta hela översättningen? Ja, det är sant. Det är sant. Då kanske vi kan säga så här istället, att jag tar hand om den där. Berätta hur ni lyckades gömma undan pergamentet. Alltså ja, när jag hade tagit pergamentet när han inte såg, då stoppade jag, alltså då hade jag den bakom mig och satte den mellan benen här. Och då såg han ingenting. Du har ett, alltså är det rätt? Så det här menar ni? Ja, ja det, jag skadade mig borta i skogen förut. Det kommer säkert att bli bra. Nu tror jag att jag får tacka så mycket för hjälpen, och resten av översättningen ordnar jag själv. Vakter! Hur kändes det när vakterna hoppade fram? Jag har varit jätterädd på riktigt. Jag blev rätt rädd. Och tänkte att ja, du kommer få strida mot dem själva. Det kommer kanske inte bli klara. Är ni oskadda? Ja. Hyllegård, akta dig! Hyllegård! Känner du inte igen mig? Det är jag, Karl! Och då var det så här, då ropade han ju, Hyllegård, Hyllegård, känner du inte igen mig? Och då var han helt så här, åh Karl, är det du? Så. Men så varnade jag honom att det var inte Hyllegård. Karl, det är inte Hyllegård! Han hade inget ärr på handen först. Vad du säger? Dig har jag hört talas om. Faktiskt så var det bara häromdagen en alv som talade om dig. Du pratar om Sirion. Vad har du gjort med honom? Sirion, så var det han hette, ja. Vi kan väl säga så här, Karl. Att om du och dina vänner inte lägger sig i mina affärer, så kanske du får träffa Sirion igen. Släng ifrån er era vapen nu, på dem. Vi har inget val. Vi måste slåss. Tekla, förbered informer. Eleanor... Du måste ta honom till höger. Nå, tänker ni lägga ner vapnen, eller? Anfall! Ha! Tror ni att svärd rår på min magi? Jag har ju en trollformel som gör så att folk blir blinda en liten stund, och den heter Zapaté. Och då så man sätter sig på knä och ser ut sand runt sig, och sen alltså skrek bara Zapaté. Och det var de blinda en liten stund, så kunde vi springa iväg. Kom så sätter vi oss. Minns ni vad som stod i pergamentet? Ja, det stod typ så här. Ditt namn nämns i myter och sånger. Sen stod det i Nandor. Va? Nandor? Ja. Är ni säkra på att det stod Nandor? Ja, det stod det. Vet ni vad det är för någonting? Ett land.
Ja. Ett land som jag bara hört talas om i sagor och sägner. Men jag trodde inte att det fanns. Men nu verkar det ju som att Sirion är bortförd dit. Men jag vet inte hur vi ska ta oss dit. Jag har ingen aning om var portalen finns. Nej. Jag stod innan mörkrets förste styr folket undan. Terror flyr. Vårt hopp nu till kristallmästaren står. Att ditt svär för våran frihet slår. Det låter ju verkligen som att det är ett rop på hjälp. Ja. Allting skulle vara så mycket lättare om vi bara hade pergamentet. Här. Det har det. Men hur... Yllegård hade ju pergamentet. Nej, det var bara hålla den. Vi gömde det. Så han tror fortfarande att han har. Va? Det tog ifrån pergamentet innan han tog den. Och gömde den. Ni är hjältar, förstår ni det? Mm. Tack så mycket. Tusen tack för all hjälp. Varsågod. Lasto, inibin ulgundo sar, lieno amin. I sin kristall ser Karl hur budkaveln fördes till Barda. Flickan passerar genom en magisk portal, men hon är förföljd. Så händer något. Kristallen börjar berätta en annan historia. De maskerade soldaterna dyker upp igen. Mellan sig har de en livlös person. Sirion. Vill du redan nu se den spännande fortsättningen? Gå in på Bardas hemsida på svt.se.